Nästa sätt vi kan göra ett tema på är lite krångligare än att bara hitta ett på wordpress.org. Vi ska bygga ett tema ifrån ett så kallat naket tema, ett barebone-tema. Ett barebone-tema innehåller all funktionalitet som du behöver. Men det finns en liten detalj som saknas och det är stilmallen. Så ett naket tema är fullkodat. All, alla php filer som kan tänkas behövas och lite JavaScript och hej och hopp. Allting är färdigt och fint. Och det får du. Men stilmallen är inte färdig. Ett barebone-tema eller naket tema är ett väldigt bra sätt att bygga sin sajt på. Du får helt enkelt all CSS-kontroll som du behöver. Av den enkla anledningen att det finns inget från början. Jag tänkte vi ska ta och eh, bygga en sajt med hjälp av ett eh, sånt här naket tema och eh, det finns några att välja på men det finns ett tema som jag tänkte vi skulle kika lite på som heter Underscore S eller understreck S. Så vilken handstil man fick ja. Så Underscore S är det temat som vi ska använda oss av för att bygga vårat. Så vi kallar väl det här temat för CMS Under CMS underscore S får den här heta. Jag kan lägga till lite fler saker om jag vill det. Men låt oss säga att vi nöjer oss med det där. Jag kan klicka i Sassify. Det kan vara en bra knapp att veta om. Om jag har för avsikt att göra SAS-filer så kan jag då klicka i knappen Sassify och då får jag all stilmall i form av SAS-filer istället. Det är lite smidigt om man vill greja med SAS. Men CMS underscore S får bli namnet på mitt tema och jag trycker på Generate-knappen. CMS underscore S laddas ner. Jättebra. Jag kan nu använda det här temat. Jag surfar till min sida och går till Themes. Jag klickar på Add new för jag vill lägga till ett nytt tema och Upload Theme för nu har vi ett tema som jag vill ladda upp. Jag trycker på Upload Theme och jag får använda min filbläddrare för att hitta. Klick, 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 Där har vi filen som jag laddade ner. Och jag drar och släpper den på knappen där. CMS underscore S den som vi precis gjorde. Jag trycker på Install now för att installera det här temat. Så temat laddas hem och blir jättebra. Jag trycker på Activate för att aktivera det här temat. Jag ser nu att min 2020, den använder jag inte längre. Så Jag klickar på 2020 och delete. Jag tar bort den. Jag vill inte ha den längre. Mitt barntema är inte stort. Barntemat har jag dessutom gjort alldeles själv. Så Det barntemat vill jag ha. Jag vill spara de filerna. Vi har nu aktiverat CMS underscore S temat. Hur ser det här temat ut? Ja, vi har ingen visningsbild och eh, lite grundläggande text. Så ser sajten ut? Vi hoppar till vår sajt och den ser ut på det här sättet. Kanske inget som imponerar rakt upp och ner i alla fall. Men om vi tar View source för att se vad som har genererat den här sidan så ser vi att. Eh, Okej, okay, här har vi head-delen. Här har vi massa andra head-saker. Här är min bar där uppe. Här har vi Entry Content. Vi har en artikel med en header och allt möjligt. Allting vad det gäller HTML och sånt där är färdigt för det här temat. Det temat inte har dock är någon form av CSS. CSS finns inte i det här så det är några saker som jag tänker oss att vi Behöver modifiera. Vi tar och laddar om den där sidan och ser nu har vi CMS underscore S installerat. I vanlig ordning när vi ska hantera ett tema så börjar vi för det mesta i filen Functions .p. Det är för det mesta i filen Functions .p. vi behöver ändra små saker för att få det hela att funka riktigt. Så jag trycker redigera på den där. Functions P &P öppnas och jag kan nu se vad som är skrivet i den här Functions P &P. I den här så finns det någonstans där den helt enkelt lägger till, vi ser här supporten för den här Search Form, Comment Form, Gallery och så vidare. De här sakerna finns det stöd för. I den här listan, åh, här har vi Theme Support för Custom Logo och grejer. Det kommer vi att behöva använda sen. Det jag är intresserad av är... vad har vi den någonstans? Där! Underscores scripts. Här lägger vi till saker som jag vill använda mig av i, i den här. Så Det jag vill göra är att skapa mig en alldeles egen stilmallsfil. Och den här stilmallsfilen ska innehålla mina stilsaker. Det finns en stilmall med. Men jag eh, kan väl avslöja att den stilmallen som man får med när man installerar Andescores inte innehåller någonting annat än en CSS-reset. Eh, normalize för att vara helt ärlig. Så det enda som finns med är den här normalizen, det vill säga en reset mer eller mindre. Allting som jag vill göra på sidan skriver jag själv i min CSS. Jag lägger till en rad för att eh, hämta in någonting som jag kallar för KrilleStyle. Och eh, KrilleStyle hämtar in eh, helt sonika min... Jag använder GetTemplateDirectory för att få ta reda på vad är rotmappen så att säga för temat som jag vill ändra i. Och eh, det jag gör är att jag vill editera filen Krille.css. Så i FunctionsPHP letar jag upp den funktionen som eh, heter någonting med underscore scripts i efternamn och eh, naturligtvis eh, det här namnet CMS underscore S. Det var ju ingenting som någon som inte fanns från början. Det är ju det här som har blivit genererat helt enkelt när vi var på webbsidan. Så där den där stilmallen vill jag ha så jag. Skriver till det. Trycker på spara för att spara filen. Nu behöver inte jag göra mer i den där så jag kan ta och. Eh, stänga den där filen. Det finns en fil till som jag behöver greja med och det är ju stilmallen krille.css Den finns ju inte så jag högerklickar och säger ny fil. Krille.css Det är den här filen vi ska greja med. Det är den filen som kommer att utgöra hela stilen på sidan. Krille.css eller vad du nu vill döpa din fil.css Den ska vi greja med. Trycker på redigera på den där. Och eh, det första jag vill göra är ju att använda ett par typsnitt. Så för att inte behöva gå till eh, Google Fonts och eh, ladda hem typsnitterna så säger jag importurl. Och eh, det jag vill använda mig av är CSSen för bitter och lato. Spara den här filen. Nu har vi bara importerat. Vi använder inte de här någonstans. Vi kan väl ta och titta på en liten förändring. Om jag i borddelen säger en annan bakgrundsfärg, en annan fondfamilj och lite sådana saker och trycker på spara-knappen. Vi hoppar till webbsidan och kör en Reload. Jag trycker Shift, Reload. Som ni ser blev det vit, eller lite dimmig vit färg. Det är den här EEE och typsnittet är annorlunda också. Om vi nu vill sätta igång och greja med den här på riktigt så tar vi... i... Vi kan stänga ner den här fliken. Jag högerklickar och säger visa eller ta granska. Genom att granska den här sidan ser jag hur den är uppbyggd. Jag har en body och här kommer en massa saker som jag inte behöver. Sedan så finns allt inom en ID page. I min page har jag en header, en main, en aside och en footer. Det där låter jättebra för header, main, aside och footer. Nu vet jag att allting som rör main finns inom main-grejen. Jag kan hovra över här för att se vilka ytor de olika sakerna är. Så nu kan jag då med hjälp av view source och granska komponent se vad det är för någonting som jag vill ändra. Jag vill på den här sidan köra grids och om jag tittar på den här page så innehåller ju den allting som behövs. Så Vi tar oss till vår kodeditor och säger att för page är det en del saker vi vill göra. Som sagt, det finns ingen stilmall i den här när vi börjar. Allting gör vi själva. Jag vill använda Grids, så jag säger Display Grid på den där. Jag vill använda mig av lite kolumner. Grid template columns. Jag tänker mig en tvåspaltare. Så tre delar och en del. Fractions, alltså delar av skärmen tre delar i första kolumnen och två delar i den andra. På samma sätt så kan jag då med hjälp av grids definiera upp mina ytor. Låt oss säga att jag säger grid template areas. Där har vi den. Jag vill på första raden att headen ska gå över hela första raden. Bara den här så vi får lite najsigare jag brukar ta och putta ner den här. Jag tycker det är lättare att se när den är på det där sättet. Första raden ska headen gå över båda så att säga, raderna. Sen vill jag ha en logodel. Sådär på nästa rad. Nästa rad igen. Där vill jag ha själva liksom, main i ena kolumnen och sedan vill jag ha sidan. Och sen så vill jag ha footer i båda kolumnerna där nere. Så på det där sättet. Header tvärs över skärmen. Logo tvärs över skärmen. Main och side Fotter och fotter längst ner. Så på det sättet vill jag bygga upp det hela. Men för att kunna göra det där så måste jag ju berätta att de här delarna helt enkelt finns. Vad är header till exempel? Vad är eh, logo för någonting? Då behöver ju berätta helt enkelt de där delarna. Och för att kunna göra det där så behöver jag faktiskt lägga till. Jag tänker mig den här loggobiten som jag vill ha. Eh, Logobiten ska vara en loggo utskriven på sidan och för att kunna ge stöd för att använda den här loggobiten så behöver jag gå in i filen header.php Det är i den filen som eh, headersakerna ligger. så nu är jag i filen header.php. Här är alla saker som ingår i Och Efter själva headern vill jag ha mig en liten stycke kod som helt enkelt ger mig möjligheten att skicka en loggo till den här. En, eller en headerbild kan vi säga. Jag klistrar in lite kod. Där. Jag har gjort en sektion som jag kallar för logo. Och det där den här sektionen gör är att hämta in en bild som är en header image. Så Section logo och hämta in bilden och source till bilden är det där. Header image. Det där är en sak som jag kan eh, mata in via mitt bildgalleri för att få ordning på. Så den ändringen vill jag göra i POP-filen. Jag sparar det där för nu är jag nöjd med den. Så. Eh, här finns en hel del ytor som jag vill greja med i den här. Jag tänkte vi kan väl kika på en view source. Vad är det för ytor som jag vill leka med? Jag plockar ut de olika delarna som jag är intresserad av. Förresten, vi gör som så här. Vi tar och börjar och helt sonika skriver lite saker som vi vill ha. Jag har ju ändrat lite saker som har med body att göra och vi har sagt att vi vill använda en grid layout för vår eh, själva page. Jag vill säga att alla mina rubriker ska ha den här andra typsnittet. Så för H1, H2, H3, H4. Alla rubriker säger vi. Så vill jag ha font family satt till bitter-fonten. Finns inte den så tar vi en sans serif font jag Kan väl ta och eh, Sparar det där. Hoppar tillbaka till våran webbsida, en Reload. Och ser att vi har nu fått en liten annan rubrik här. Vidare så kan jag se att eh, vi har fått en Sidebar här också. Lite svårt att se Sidebaren. Vi kan behöva och ändra lite grann. De här färgerna som vi har, de där är ju hiskliga, länkfärgerna. Vi tar och ändra länkfärgerna. Vi tar och lägger på lite som där lite Ljusblå färg på länkarna. Eh, jag vill ju använda mig av lite sådana här customize-grejer också. Jag kan väl se hur sidan ser ut. Jajamensan. Så vill jag ha det. Om vi tittar på customize så finns det en del saker som jag kan ändra på den här. Jag kan lägga till saker och ändra saker. Låt oss säga att eh, jag vill ha en headerbild och den här bilden den tar vi och lägger till. Jag har faktiskt två bilder. Vi kan väl lägga till båda bilderna. Under dashboarden hittar jag Media Library. Och Det jag vill göra i mitt Medialibrary är att lägga till ett par stycken bilder som jag har. Så jag drar och släpper de två bilderna jag vill använda mig av. Här är en logo jag vill ha. Och här är en headerbild som jag vill ha. Jättebra. Vi hoppar till eh, Customize-fliken igen. Under Header image Så lägger vi väl till den här headerbilden som jag vill ha. Där har vi min headerbild. Select and crop. Det ser jättebra ut. kan dra den. Ja, den är jättebra. Crop image. Så. Då är det den där bilden vi använder som headerbild. Om jag vill så kan jag ändra lite andra saker också. Site Identity, här kan vi sätta en logo. Den där logon vill jag ha. Det är ju den där logon som jag har valt. Skippa cropping på den där. Så, där är min logo. Klicka på publish-knappen där för att se de här förändringarna som vi har gjort. Hoppa tillbaka till sidan. Det är ju trots allt där vi ska vara. Så här har vi Freelancer. Det är loggan och här har vi det är fortfarande en del att göra på den här sidan för att få den på det sättet som jag ville ha den. Men nu har vi i alla fall börjat på det hela. Vad vill jag då ändra? Jo, vi hade ju en del saker i den här. Vi kan väl ta den här headern. Den tyckte jag var lite konstig. Min site header. I site header vill jag ändra lite grejer. Eh, Siteheadern, jag tar och snabbar på det här sättet. I Siteheadern vill jag att eh, själva Siteheadern ska ha ett namn. Header för den heta. Siteheadern i sig ska vara en flexbox. I Siteheadern finns det ju en del saker som jag vill ska flexa helt enkelt. och eh, Jag sätter lite, lite, lite värden för att få det där att flexa riktigt. Vidare så om vi tittar i view source på sidan så har vi en navigation. Den ligger här navigationen. Vi kan väl granska den där komponenten och se hur det ser ut. Vi har någonting som heter Site navigation, main navigation och i den så ligger en primary menu med en ULLI-lista. Jag tycker vi tar och ordnar till den här navigationen också avkodar återigen. Min main navigation vill jag ska vara en flexbox. Jag har layoutat hela sidan att vara en grid och en av de bra grejerna är att jag kan ta och gå in och ändra del för del helt enkelt och säga att den här delen ska vara en flexbox i en grids och så vidare. Jag har lagt till några saker till här. Titel på sidan vill jag ta bort. Description vill jag ta bort och i foten vill jag ta bort. Jag säger display none på de där sakerna för att helt sonika ta bort dem. Navmenyn som jag har. Jag vill ha två mellanslags mellanrum mellan mina navmenyer. Vi tar och sparar det där och reloadar sidan igen. Sådär, jag har nu fått en menyrad här uppe och mina länkar här uppe, mina sidor, kom mycket, mycket bättre. Här finns ju såklart lite mer att göra, men vi är ju å andra sidan inte direkt färdiga nu. Det finns fler saker som vi vill göra. Det är main och aside kräver nog lite grann. Vi hade ju en main-del och vi hade en aside-del. Main-delen och aside-delen tycker jag vi skriver lite kod för också. Main-delen vill vi heter main och aside-delen ska också heta aside. De här grid areas använder jag ju här uppe i stan. När jag gör mina grid templates areas så vill jag ju ha main-delen där och side delen där. För att den ska kunna använda sig av den här grid template areas så behöver jag namnge ytorna. Till exempel namnge main-delen att vara just main. Att namnge aside-delen att vara just side. Så nu har vi namngett och fixat i ordning lite grann som gäller för min och Aside-delarna. Vi sparar, hoppar till webbsidan och tittar på den. Jajamensan, nu börjar det här likna någonting. Vi har nu fått en bild här uppe. Jag har en Aside-del med en liten gråare färg. Det börjar ta sig. Vi har fortfarande naturligtvis en liten del grejer kvar. Foto. Den på sidan den vill jag ju ändra lite grann. Om vi tittar på hur foten ser ut. Så foten är inte ens där. Foten ligger ända där uppe. Den har helt enkelt ramlat utanför. Ja, det där behöver vi fixa till. Så Vi gör så där. Vi skapar en site eller rätt sagt hanterar sitefoten som fanns. Vi namnger den här ytan som footer. bara för att vår Grid template area ska veta vad vi snackar om. Så lite border på den där, en ljusblå bakgrundsfärg. Sparar det där, hoppar till sidan och reloadar. Hur ser nu våra footer ut? Ja, nu var lite mer som jag hade tänkt mig att foten skulle se ut. Jag är inte helt nöjd med hur posterna ser ut. Så vad det gäller posterna tycker jag vi har lite grann att greja med också. Hur ser de ut? Ja, tråkiga om jag får säga det själv. Jag tycker vi tar och kodar lite grann för att skriva posterna på ett bättre sätt. Jag vill ha lite marginal nedåt. Jag vill ha en vit bakgrundsfärg på dem och lite padding. Fyra siffror padding betyder uppåt, höger, nedåt, vänster. Upp, ner, höger, vänster. Ungefär som klockan. Uppåt, höger, nedåt, vänster. Precis som klockan. Så, Ändrat lite saker för hur posterna ska presenteras. Tar och reloadar och eh, nu ser vi att varje post är inflikad på ett helt annat sätt. Det här ser mycket trevligare ut tycker jag. och eh, tillbaka till koden. Eh, vad är det mer vi vill greja med? Våran loggo var jag inte nöjd med där uppe riktigt titeln och så vidare. Här finns en del saker som jag vill... med helt enkelt. Vi snabbkodar och gör sådär. Loggon behöver jag ju ge ett namn. Jag behöver kalla den här för en grid area. För att den ska kunna rita upp sig som jag ville. Jag vill att bilden som vi har i logon ska stretchas ut över hela skärmen. Jag vill också greja lite grann med menyn. Jag Vill ta bort lite marginal på menyn och jag vill ändra lite grann i min Title också, lite större text på den där. Hoppa till webbsidan och titta vad som händer där. Jajamensan, nu ramlade headerbilden tvärs över hela skärmen. Jag hade, nu har jag större typsnitt på den här. Det blir inte konstigt här med att någonting ramlar upp och så där i och med att den här rutan som jag har där uppe med bilden i den tar upp hela ballongen. Så Nu börjar det se lite bättre ut. Tror nog dock att vi kan greja lite grann med hädden här uppe och jag vill ha en svart linje under här som separerar liksom de här delarna ifrån själva innehållet. Vidare så vill jag ha, jag tycker inte den här ser så himla matvänlig ut så det vill vi ändra lite grann Hoppar till koden och eh, snabbkikar och snabbkodar in det där. Jag säger att min header ska ha en bottom border. Och eh, när jag hovrar över mina main navigation element så vill jag att de ska få en annan bakgrund. Det ska bli en liten blåish bakgrund. Och på den här så lägger jag dessutom en transition så det tar 0,2 sekunder att den liksom fejdas fram och tillbaka. Transition 0,2 sekunder is in out vilket gör att det blir en sån här easing effekt på alltihopa. Jag tar och sparar den där filen och reloadar sidan. Så där Ser nu här att vi äh, får en liten bakgrundsbild och ger en bättre indikation till den som är på sidan att någonting händer. Det här är knappar. Här har vi dessutom en linje tvärs över som separerar liksom metadelen och eh, innehållsdelen. Jag tycker att jag nöjer mig nästan där. För att det här ska bli en eh, bra sida som eh, man kan använda sig av så vill vi ha en liten visningsbild. Om vi tittar på hur det ser ut just nu. så Det där ser ju ganska tråkigt ut. Här ser vi att vi har ett tema som är broken, det vill säga att föräldertemat är borta. Jag kan snabbtrycka på installera föräldertemat eller eh, vi tar bort barntemat. Det var inte mycket som gick förlorat där. Den här har en snygg visningsbild. Mitt tema har det inte. Det där vill jag ändra på. Jag surfar till min sida. Tar och markerar upp en yta här. Något sånt där ungefär. Så, så får vi med hela texten. Så, nu har jag då gjort en liten skiss av hur det kan se ut. Jag tar och startar ett grafikprogram. Krita och säger arkiv. Nytt. Jag har ju kopierat den här bilden. Den finns i klippborden. Så jag säger skapa från klippbord. Vill jag ha den här som webb eller som skärm spelar inte större roll. Jag väljer den ena. Och här har jag min bild. Så det jag vill göra med den här bilden är ju att... Eh, den blir väldigt avlång ser jag nu men... samma. Det jag vill göra är att jag vill skala om den här bilden så jag säger bild beskär bildstorlek och eh, bild, eh, skala bild till ny storlek. Och jag tar bort den där som gör att jag kan skala höjd och bredd som jag vill. För det jag vill göra är att göra en bild som är 1200 x 900 pixlar stor. Så nu kommer bilden att bli lite <coughs> skev, men skit i det. 1200, 900 och för att kunna göra det här så tar jag bort markeringen. Så okej okay på den där och här har vi en bild jättefint. Jag säger spara på den där och när jag sparar den här bilden så vill jag kalla den för Screenshot. Den måste heta Screenshot och typen av dokument måste vara png. Screenshot precis som det låter. Så ska den heta. Och det ska vara en PD. Spara den på skrivbordet så länge. Kvaliteten kan väl fem 5 i alla fall. Sådär, nu har vi sparat bilden. Jag behöver nu ladda upp bilden. Så jag tar och öppnar en filbläddrare. Skrivbordet har vi där. Så här är mitt skrivbord och här är min sån. I den här mappen så finns det nu en fil som heter screenshot.png. Den behövs inte. Jag kan markera den och trycka Delete på den där filen och ta screenshoten jag precis gjorde och dra och släppa in där. på den laddas upp och om vi nu tar oss till vår webbläsare och tittar på teman som finns installerade så har den precis som vi anade läst in den här filen som heter screenshot.png och på samma sätt som Hello Elementor får en snygg visningsbild så får även nu vårt tema en fin visningsbild. Så det här är ytterligare ett sätt vi kan använda oss av för att göra ett tema. I det här fallet så byggde vi ett tema ifrån ett naket tema. Det jag gjorde var att jag gick till underscore s. Det finns några varianter till. Det finns något som heter blank slate och så vidare. Så i det här fallet så surfade jag till sidan underscore s. Eh, laddade hem den här nygenererade filen där alla funktioner och så vidare heter det jag döper den här zip-filen till. Och sen så laddade jag upp zip-filen och skapar mig en stilmalsfil och skriver allt vad stil heter i min stilmalsfil. För att lyckas med att göra det här så behöver jag ju gå in i Functions.php och säga till den här som läser in de andra skripten att läsa in även mitt nya stilmalsfil som hette heltsonlika.krille.css så, så med de ändringarna så så körde jag bara på och gjorde stilmall och landade i en webbsida som är precis på pricken vad jag ville ha på min hemsida. Det här var ytterligare ett sätt att vi kan göra ett tema på ett sätt som jag tycker är lite småsmidigt faktiskt. Vi är klara. Tack för mig. Hej då.